Hej och välkommen tillbaka det här är Annika Agriam. Jag ska gå igenom förändringsfaktor Det är lite svårt att förklara eller ge betydelse förändringsfaktor är men jag ska förklara det genom att jag ska ge ett exempel exempeluppgift då där vi kan använda förändringsfaktor och sen kan vi lösa Uh, uppgifterna där vi kan använda en annan metod och man kan göra det också med förändringsfaktor. Okej, okay, ska vi kolla här nu då till exempel Asras hyra som är 4300 just nu. Okej, okay, ska höja med 2,1%. Hur mycket är den nya hyran? Okay. Det finns två sätt att man kan göra det här. Man kan göra genom att vi tar 4300, alltså hela Multiplicera med andelen 0,021. Så om du tar fram din miniräknare så blir det 4300 multiplicera med 0,021. Så är det 90,3 då. 30 om man säger så. Okej, okay, kronor. Så so, den nya nu, är. 9 hyra, är lika med 4300, adderar med 90,30 så so, får vi 4390,30 Den är den nya hyran då. Eller bara 4390 Men vi kan göra också den här genom att använda förändringsfaktor som jag har sagt innan. Hur gör det? Vi kan göra så här. Vi har 100 Om det ska höjas, vi adderar 2,1% Då blir det 102,1% men det här är inte förändring. Den som är förändring är förändringsfaktor är den som när vi dividerar den här med 100 så får vi 1,021. Det är den som är vad vi kallas för förändringsfaktor. Så det förändringsfaktor är hela tiden i decimalform. Inte i procentform. Okej. Okay. Hur ska vi göra, använda förändringsfaktor då? Så ny hyra är lika med 4300 Multiplicera med 1,021 istället. Vi använder förändringsfaktor. Så om jag skulle multiplicera den 4300 multiplicerar med 1,021 så får jag 4390,30 kronor. Exakt samma. Eh, här kommer du att använda Det finns massor av Positiv varför man ska använda förändringsfaktor. Det är den som jag ska gå igenom i framtida genomgångar. Ja, just ja. Mer, mer om förändringsfaktor. Ska vi titta här nu. Till exempel då vet vi det att eh, eh, en jacka så är, som du är mycket intresserad kostar det från början, hur mycket kostar 2750 ser kronor och de rejer ut nu, kanske sommarreja, Det här är vinterjacka, sommarreja nu. Så kanske de säger att du ska få den på rabatt 60%. Så hur mycket ska du betala? Det finns två metoder som jag har satt. Du kan göra så här 2750 Multiplicera med 0,60 Eller 60 av 100, det går bra också. Eller 0,60, så om jag skulle multiplicera den 2750 Multiplicera med 0,6 Då får jag 1650, då betalar jag bara 1650 kronor. Aj, det här är min rabatt menade jag och sen hur mycket jag betalar då, nypris Eller Då har jag 2250 subtrerar med 1650 så får jag 2750 subterar med 1650. Då betalar jag bara 1100 Okej. Okay. Men om jag skulle slippa den här nu då så tänker jag bara, den här behöver jag inte skriva egentligen. Men jag tänker så här, från 100 Subtraherar jag 60 därför att det är min rabatt. Subtraherar så, så, så jag, då har jag 40 Så min förändringsfaktor är 0,4 Det här är förändringsfaktor 0,4. Så vad jag gör 2750 Multiplicera med förändringsfaktor 0,4. Den här behöver man inte skriva därför det är så lätt att se. Det är en av de som är varför det är positivt med förändringsfaktor. Det är så lätt. Det är 60 och det var hur mycket som är kvar, 40 och det är 0,4 man kan lösa den med hjärnan då. Så har vi 2750 Multiplicera med eh, 0,4 2750 multiplicerat med 0,4 så blir det 1100 kronor bara kvar. Och det är jätteviktigt är det? att man kan göra det. Mm. En tredje treje eh, situationen då som vi kan se om vi kan använda Förändringsfaktor är att till exempel vi ser att eh, bilen som du är intresserad av är att från 75 000 eller nej, 125 000 125 000 kronor. Och det är ju begagnad säger vi. Ja, men ingen som vill det. Så, men den är fin bil. Så säger de att ja, du kan få den i på 65 000 istället. Så frågan är hur mycket procent, eh, hur många procent har jag eh, fått för rabatt då. Det är jätteviktigt att veta. Det vet jag hur mycket pengar är det men det är viktigt också att veta hur många procent har jag fått så kan man göra så här man kan göra att nu eller alltså ny pris, dividera med det gammalt pris. Eller nu dividera med då. Det är jätteviktigt att det är då hela tiden där nere. Så om jag skulle dividera 65000 Dividera med 125 000, så dividerar jag 65 65 divider med 125 så får jag 0,52. Det betyder att om jag skulle titta på här nu, det här är min förändringsfaktor. Alltså jag har jämfört bara den nu och den gamla. Så förändringsfaktor. Så Vad kan man göra då? Då, då, då tar jag bort 100% Minus 52% som är 48% Så jag har, jag har bara betalat Jag har, bara, jag har fått 48% som är min min rabat nästan 50% som en min, min rabat. Det finns et ant sett natur sa trek na danhar den har som vi har gjort hittils Vitar skillna den minus -65 så skillna den er 60 og se de viære med de gamla 115 625 000. 000 så. det blir där med 125.000 då får vi 0,48 så det betyder att min rabatt är 48%. Men ser du att vi har gjort mycket innan vi kom till 48. Vi tog den här 6, eh, 125.000 125.000 65 000 som vi fick 60 60.000. Det är svårare att räkna eh, stora tal än mindre tal. Den här behöver vi inte skriva. Vi kan bara räkna det i huvudet egentligen. Men kanske vi provet nu att skriva. Men det spelar ingen roll vad du tycker är bäst för dig hittills. Men det finns tillfällen när du kan inte använda det här eller annat sätt än att du måste använda förändringsfaktor. Det är den som jag ska gå igenom nästa gång. Och jag hoppas att du har fått olika situationer exempel på olika, olika situationer där du kan använda förändringsfaktor. Och om du känner dig redo så går du till sidan vad säger den, 116 och uh, du ska göra 50-60 till 50